Träna att tala. Dialog. Vi möts på stranden. För SFI. En dialog mellan mig och dig när vi möts på stranden. Lyssna. Vi möts på stranden och har inte setts sedan i våras. Vi pratar om vädret och vad vi gör på sommaren. Hej! Vad kul att se dig. Allt väl? Hej. Ja, det är bara bra. Hur är det själv? Tack, det är bara bra. Men det är otroligt varmt. Jag har aldrig varit med om en så het och torr sommar tidigare. Man kan tro att vi bor i Afrika. Ja, det är väldigt varmt. Det gäller att bada mycket. Vad gör du på din semester? Jo, mycket bad blir det förstås. Och jag läser många böcker i skuggan. Det är skönt och avkopplande. Vad gör du när du är ledig? Tyvärr är jag inte ledig så länge. Bara 2 veckor. Men jag umgås mycket med min familj och mina vänner. Badar, fikar och grillar. Jag älskar den svenska sommaren. Ha, naturligtvis, men kanske inte en svensk regnig och kall sommar. Den här sommaren är speciell. Oftast är det varierande väder med värme, kyligare dagar, regn, sol. Ja, du vet säkert. Jo då, jag har upplevt en sån sommar också. Inte lika härligt tycker jag. Jag såg också på nyheterna att det brinner mycket skogsbränder i Sverige. Det är oroväckande. Ja, det är förskräckligt. Och de har svårt att släcka bränderna. Därför vore det ju väldigt bra med massor av regn nu och också för böndernas skull. Ja, stackars bönder. De har inte mat till djuren. Jag hoppas att det går att importera mat till dem. Ja, verkligen. Oj, vad klockan är mycket. Nu måste jag packa ihop och bege mig hemåt. Ha det så bra. Vi ses. Detsamma. Vi ses. Titta på uttalet. RD låter D. D. RS låter SH. SH. RN låter N. N. RT låter NG låter ung, ung. N kan låta ung, ung. SJ låter sch, sch. Mig uttalas mig. D, dem, uttalas dom. Sen finns det reduktioner och det är en bokstav eller ett ljud som försvinner. Det går bort. Hej, vad kul att se dig. Allt väl? Hej, ja, det är bara bra. Hur är det själv? Tack, det är bara bra. Men det är otroligt varmt. Jag har aldrig varit med om en så het och torr sommar tidigare. Man kan tro att vi bor i Afrika. Ja, det är väldigt varmt.
Det gäller att bada mycket. Vad gör du på din semester? Jo, mycket bad blir det förstås. Och jag läser många böcker i skuggan. Det är skönt och avkopplande. Vad gör du när du är ledig? Tyvärr är jag inte ledig så länge, bara 2 veckor. Men jag umgås mycket med min familj och mina vänner. Badar, fikar och grillar. Jag älskar den svenska sommaren. Kanske inte en svensk regnig och kall sommar. Den här sommaren är ovanlig. Oftast är det varierande väder med värme, kyligare dagar, regn, sol. Ja, du vet säkert. Jo då, jag har upplevt en sån sommar också. Inte lika härligt, tycker jag. Jag såg också på nyheterna att det brinner mycket skogsbränder i Sverige. Det är ju inte bra. Nej, det är förskräckligt. Och de har svårt att släcka bränderna. Därför vore det ju väldigt bra med massor av regn nu. Och också för böndernas skull. Ja, stackars bönder. De har inte mat till djuren. Jag hoppas att det går att importera mat till dem. Ja, verkligen. Oj, vad klockan är mycket. Nu måste jag packa ihop och bege mig hemåt. Ha det så bra. Vi ses. Detsamma. Vi ses. Titta igen och igen och lär dig dina repliker, elev, de replikerna. Lyssna många gånger, spela filmen tillbaka och lyssna, tillbaka och lyssna. Spela gärna in dig själv på mobilen och lyssna på ditt uttal. Nu läser jag mina repliker och du läser dina. Jag pekar och du läser elev. Förstår du? Hej, vad kul att se dig. Allt väl? Tack, det är bara bra. Men det är otroligt varmt. Jag har aldrig varit med om en så het och torr sommar tidigare. Man kan tro att vi bor i Afrika. Jo, mycket bad blir det förstås och jag läser många böcker i skuggan. Det är skönt och avkopplande. Vad gör du när du är ledig? Haha, kanske inte en svensk regnig och kall sommar. Den här sommaren är ovanlig. Oftast är det varierande väder med värme, kyligare dagar, regn, sol. Ja, du vet säkert. Nej, det är förskräckligt och de har svårt att släcka bränderna.
Därför vore det ju väldigt bra med massor av regn nu och också för böndernas skull. Ja, verkligen. Oj, vad klockan är mycket. Nu måste jag packa ihop och bege mig hemåt. Ha det så bra. Vi ses. Titta igen och lär dig mina repliker, Anitas. Lyssna många gånger. Spela filmen fram och tillbaka och lyssna och säg efter. Spela gärna in dig själv på mobilen och lyssna på ditt uttal. Nu läser jag dina repliker och du läser mina. Jag pekar och du läser Anita. Förstår du? Hej, ja, det är bara bra. Hur är det själv? Ja, det är väldigt varmt. Det gäller att bada mycket. Vad gör du på din semester? Tyvärr är jag inte ledig så länge, bara 2 veckor, men jag umgås mycket med min familj och mina vänner, badar, fikar och grillar. Jag älskar den svenska sommaren. Jo då. Jag har upplevt en sån sommar också. Inte lika härligt, tycker jag. Jag såg också på nyheterna att det brinner mycket skogsbränder i Sverige. Det är ju inte bra. Ja, stackars bönder. De har inte mat till djuren. Jag hoppas att det går att importera mat till dem. Detsamma. Vi ses.